Alltså de körlyriska stycken som Aftonen, Kung Valje och så. Det är ju körmedlemmar som har sjungit den, jag vet inte hur ofta. Varje kyrkokör eller kanske varje skolkör eller vad som helst. De, de har ju alltid sjungit det. det är repertoar. Och för mig är det första gången att jag, att jag gör sådana stycken. Så jag tycker att det är spännande. Att, att höra lite hur de gör och sen måste jag ju binda ihop det. Och det är en, en, en utmaning till mig. För att de, ja, de kan ju det, och de, de kan, kan utan liksom. Men sen måste man göra någonting speciellt och spännande av det så att det kommer tillsammans och att vi hittar en, en typ ny interpretation. Det blir avspänt för mig på ett annat sätt när jag sjunger på danska. Och sen att hjälpa kören att få till alla rätta vokalfärger och konsonanter och att allt blir så perfekt som möjligt. Det tycker jag är kul att få stå, sätta sig i den positionen och få lyssna lite och få hjälpa dem så som jag har ju sett många andra göra förut. Att man har sitt eget lilla extra att, att bidra med. Och just för att det för mig ju inte är speciellt svårt, det är ju ändå mitt språk, så det kommer ganska naturligt. Jan Sandström är... Uh, är in, uh, han, han kommer ur norra Sverige, har studerat i Stockholm men uh, har gått tillbaka dit. Han, han får sin inspiration i körmusiken mycket ur naturklangen och uh, speciellt ur samikulturen. Och han ofta använder jojksånger av Johan Merak, den här gången eh, och, och blandar in dem i en körkomposition. ”Bjägaluote” är ett stycke som han skrev i 97 och som är känd i körvärlden nu tror jag för solist, barytonsolist med trumman, som jojkar, som sjunger i samiska språket och kören som följer med. Och eh, det är en fantastiskt bra, spännande eh, stycke med olika... Um, säger man på svenska, alltså... Uh, olika nivåer. Så det är ett väldigt djupt, djupt stycke. Sen har han skrivit det här programmet, två nya korta bitar. Två eller två och halv minuter. Med två andra Joik, uh, melodier av Johan Märak. Det är lite svårt för oss att förstå hur man ska göra. Först är det ju uttalet som är svårt som vi inte riktigt vet. Men sen är det sättet att sjunga som Johan Merak gör helt annorlunda än en, en vårt sätt att, att sjunga. Vi har ju en, en ja, klassisk sångutbildning och det är helt annat än etniska sätt att sjunga. Så Det var frågan jag hade till Janne Sandström. Att, att, hur tänker du? Hur vill du ha det? Han säger bara naturligt, försök inte imitera det för ni inte hinner det. Och sen är det ju så att jojken är solistisk och vi sjunger med åtta röster samma melodi. Så om alla åtta skulle sjunga solo på något sätt så har man ett litet problem att, att få det på ett, ett bindande, bindande sätt eller blandade sätt. Så därför tycker jag att det är enklare för oss att inte försöka sjunga på mer sätt men bara på liksom en, ett naturligt sätt.